Dag 208, 360 grader. Direkt efter gymnasiet fick jag möjlighet att följa med Karl-Olof Hultby på några veckors mötesserie. Jag hade visat att jag var intresserad och han bjöd mig att hänga med. Karl-Olof Hultby var pastor i Svenska Missionsförbundet och arbetade som distriktsevangelist i Mälardalens distrikt. Hans uppgift var att resa runt i församlingen och predika i olika mötessatsningar. Oftast handlade det om möten som riktade sig utåt mot ovana kyrkobesökare. Under sommaren då jag reste med honom handlade det om tältmöten, båtmöten och tältmöten igen. Att jag fick resa med Karl-Olof Hultby formade mig för resten av mitt liv. Inte på grund av platserna vi besökte eller lokalerna vi hade gudstjänst i, utan därför att jag fick leva med honom under några intensiva veckor. Vi bodde tillsammans, bad tillsammans, åt tillsammans och arbetade tillsammans. Efter varje gudstjänst pratade vi om det som hade hänt. Han berättade vad människor hade bett om hjälp med och hur han hade rått dem. Han förklarade hur han hade väglett människor till tro och hur han hade uppmuntrat dem som vacklade i sin tro. Han beskrev i detalj hur han gjorde när han bad för någon och vad han sa och vad han gjorde. Jag insöp varje ord och än idag kan jag återvända till några av de samtal vi hade i mitten av 1980-talet. Jag fick förmånen att dela livet med en pastor under några veckor sommaren 1984 och det gjorde intryck som påverkar mig än idag. När Jesus kallar sina lärjungar så inbjuder han dem att lära av honom. Hans lärjungar kallar honom rabbi, vilket betyder lärare. Och Jesus ger sig oftast tid att undervisa dem. Men han sätter dem inte i skolbänken och han ger dem inga böcker att plugga in. Han inbjuder dem att följa med honom och leva med honom. Det är så man blir lärjunge. Man slår följe med Jesus på heltid. Det handlar inte om en kvällskurs på onsdagar eller en gudstjänst på söndagar. Det handlar om att flytta ihop med Jesus på heltid så att säga. Det är i alla fall innebörden i kallelsen Jesus ger lärjungarna i inledningen av Johannes evangeliet. Det är därför vi vet så mycket om Jesus när det gäller det som vi i vår del av världen kallar privatliv. Vi vet när han drog sig undan för att be en hel natt. Vi vet när han blev arg, upprörd, glad eller upprymd. Vi vet när han grät. Vi vet vad han åt och vi vet när han sov. Det var lärjungarna som följde honom som såg vad han gjorde och som har berättat det för oss. Lärjungarna då, liksom lärjungarna nu, är människor som har blivit privata med Jesus. Gud välsigna dig idag.